Hallå och välkommen tillbaka till Aokana. Det här är lite intressant. Jag ser att om jag går in på sparfiler så står det liksom Teach me how to fly, teach me how to fly. Så jag undrar om det är olika chapters. Jag är lite nyfiken. Across the Blue Episods. Ja. Eller ja, det här är animen. Jag vet inte. Ja, vem vet. Välkommen tillbaka i alla fall till det här spelet. Jag har varit sugen på att spela det här ganska länge nu. Det var typ 4 dagar sedan jag spelade, men jag har inte riktigt haft tid. Jag har hållit på med lite annat. Men nu är vi tillbaka igen. Och blir tillbaka med ett väldigt starkt I find a girl in the area. I've directed my eyes. She has both her legs aligned straight and is carrying a bag on one arm. Her other hand is adjusting her flight trajectory. The way she's flying is smooth. I can tell her balance won't falter. Though, what's most impressive is the way she's using her eyes. Va? Okej, det var lite kul. Hur hon använder sina ögon. Okej. Skannar hela rummet. 2 millisekunder, hela rummet skannat. Jag blinkar inte, jag ser, jag kollar. Jag vet inte vad hon gör. Hur använder hon ögonen? She's lightly checking her surroundings while keeping her eyes on her flight path. The very definition of safe flight. How beautiful. There are varying degrees of beauty to even something as simple as a basic flight. Form and whether a person can keep their flight path stable are 2 key factors. The former is determined by whether you can keep your back straight and your feet aligned. It's often compared to the form you maintain during swimming. As for the latter, well, it's based on whether you're flying straight while also curving your body elegantly. Roughly speaking, those are what most people consider the criteria for beauty. Ska jag söka på det? Jag har redan sagt att det här kommer vara en serie där man ska... En educational serie, vi ska söka på det. Definition of beauty. Oj, kanske funkar man kan stava också, jag måste se vad det står. A combination of qualities such as shape, color or form that pleases the aesthetic sense, especially the sight. Skönhet, en egenskap hos en person, plats, ett objekt eller en föreställning som åstadkommer en upplevelse av perceptuell njutning, mening eller tillfredsställelse hos betraktaren. Den upplevelsen uppstår från sinnliga manifestationer som form, färg, personlighet, ljud, utformning eller rytm. Okej. Jag menar, jag tror inte riktigt att skulle någon gå och säga liksom, vad vacker den här saken är, så skulle jag inte bli så här, vad betyder det? Men det kan vara bra att veta vad Google definierar som vackert. And the girl who's flying in my direction. She's clearly more than qualified to be a certified instructor. I know it's unfair to compare them, but she's on a completely different level from Kurashina-san. Man, I bet Kurashina-san would have a great time if she could fly like that. Yeah, she's a textbook example. I should remember her form and make use of it when giving Kurashina-san advice. I pay close attention to the way she's moving her hands and legs, as well as how she's choosing her flight path. Huh? That uniform is... I got so caught up in watching her that I only now realize she's not wearing a Kunahama uniform. Takafuji? No. Where is it from? While I ponder that question, the girl slows down as she approaches the terminal, then lands silently. Whew. She takes a breath, quickly straightens her clothes and walks away. Even the way she's walking is just as graceful. Det är nu han ser att det står någon så här gammal tant där som knappt kan gå ordentligt. Börjar han liksom bli så här, till skillnad från alla andra i den här stan så var hon den vackraste jag sett. Ingenting kan mäta sig. Nu går han fram till henne och liksom börjar... Jag vet inte, that's something I tell Misaka to learn from. Honestly, Misaka's usual tutoring has me worried. All right, time to head home, I guess. Once the girl was out of sight, I walked away. The sky has now been dyed by the sunset. What a glorious night. Later that evening, I noticed something. Huh?
Someone finally moved in next door. Yeah. Jaha, han har en mamma. Okay. Yeah, people were carrying furniture inside this afternoon. While I was cooped up in my room, dealing with my homework, my mom contacted me for a walkie-talkie app. Va? What a walkie-talkie app? Vad ska det ens betyda? She isn't very good with technology, so she's really happy that she got the knack of the app I taught her to use a while ago. But då kan hon inte bara ringa. That's why she keeps pointlessly contacting me through it at home. Alltså är det meningen att hon fortfarande är hemma? Hon står i köket liksom och bara, walkie-talkie app. They haven't stopped by to say hi yet. Oh, they haven't stopped by to say hi yet though. Oh yeah. The house next door has been vacant for 2 years. I always assumed it was going through some pretty hardcore renovations because of that. Hey, wait, if the family moving in there has a kid around my age, they'd be transferring to my school. But it's the middle of April. Getting a transfer student 2 weeks after the start of the new school year is a little weird. Ja, jag vet inte det. No way. Can't be. That would be a hell of a coincidence. Whoa! The almost unbelievably timing of the doorbell ringing makes my heart skip a beat. Speak of the devil, that's probably our new neighbor, I guess. Pretty sure you're right on the money. Masaya, go get the door. But you're on the first floor and I'm on the second, Mom. I'm in the middle of making dinner. The stove is on. I can hear the sound of frizzling oil as she says that. Det är bara hon som liksom gör det ljudet. Can't you hear the stove is on? Fine. I can't quite tell whether I'm feeling anxious or excited here. I make for the front door with a cold sweat running down my back. Spännande. Oh, come in. Can't keep them waiting too long. I slide my feet into a pair of slippers and reach out for the doorknob. Sorry for the wait. I apologize for disturbing you at such a late hour. Ah, who's this? My name is Ichinose. My family has just moved in next door. Ichinose-san bows her head to me. Normally it would be... Jag vet inte hur hög hennes röst är. Jag vet inte om jag ska sänka rösterna lite. De är lite... Alltså jag gillar att ha... När man liksom ska sitta så här och läsa allting själv högt så vill jag inte ha rösten allt för högt. Men jag vill ändå ha dem lite i bakgrunden så man ändå får en liten idé av hur personen låter. Sound. Voices. Vi sänker den lite då. Ett snäpp. Normally it would be proper etiquette for my parents, the owners of the house, to come over and exchange greetings. However, they are rather busy with work, so they couldn't find the time for that. I apologize on their behalf. Well, we will eventually come as a family, but I'm filling in for them today. We may end up inconveniencing you at times, but I hope that we can get along and keep up a good, friendly relationship. Also, this is nothing special by any means, but I've made some handmade soba noodles. Please take them if you like. Jag gillar den här kastrullen också. Kastrullen har verkligen så här matchande grytlappar. Det är så här... ser ut som en kossa. Jag vet inte riktigt, det känns också som att från den här vinkeln så ser det ut som att vi tittar ner på henne otroligt mycket. Vilket känns lite skumt, men jag vet inte. Did I happen to say anything rude? Oh. I suppose I really must have made some terrible mistake. Han bara blir skitarg. Du borde veta att jag är allergisk mot de här jävla nudlarna. Hickat. Hickat. No. Even so, I don't think it's right for you to simply ignore me. Jag gillar de här tussarna utav, jag vet inte vad det är för något. Det ser ut som sån här Bigfoot-hår. En Yeti.
What? Huh? Ichinose-san's voice suddenly drags me back to reality. Once I take in my surroundings, I notice that Ichinose-san is flapping her mouth as though she's swallowing the words he was about to say. I'm sorry, seems like I spaced out there. I expected to see Kurashina-san's face upon opening the door, which is why the unexpected, or rather anticlimactic, development stunned me. Did I do anything rude? Huh? Vänta, vad sa han? I expected to see Kurashina-san's face. Jaha. Jaha. Oj. You okay? Ichinose-san looks about ready to sink her knees as she hears my words. Oh, I'm sorry. Not only did I introduce myself to a guy I'm meeting for the first time, I went as far as raising complaints, which made me feel incredibly nervous. What exactly did I do wrong here? Du ignorerar den, bara står där bara You didn't listen to my introduction, right? I'm sorry. Let me introduce myself one more time then. I'm Rika Ichinose. My family has moved in next door. I hope we can get along. Am I right in assuming your name is Hyuga? Looks like she took a look at the door plate and read it as Hyuga. It's Hinata. Masaya Hinata. Thank you for the polite introduction. Oh, Hinata then. I'm very sorry I got it wrong. Hinata-san? Don't worry about it. I was rude to you after all. No, it was never my intention to seriously attack you. No, wait, that's not what I was trying to say either. The two of us bow our heads to each other a few times when, her eyes suddenly meet. Huh? How am I supposed to interpret that smile? Oh, I'm sorry. It's just that I feel relieved. Why's that? At first I was worried I messed up because you weren't reacting at all. See, I looked up how to properly introduce myself to neighbors before heading over. But the whole situation felt awkward, so I feared that people in this area might treat outsiders coldly. This isn't some secluded village. Don't worry. No one around here is like that. Hell, this is even a redeveloped new residential district here in Kunahamar Island. Nu han blir jättearg liksom. Tycker du att jag har aggressionsproblem? Va? Ja. Det här är ganska kul dock. Jag känner att det här är ganska uppskattat. Vem är det som skickar sms till mig? Jobb-sms. När jag har semester. Det är kul. Jobbgruppen. Jag borde egentligen muta den där. Bam, bam, bam. Sitter här och väntar också. Det kommer bli en liten reklampaus här om ett litet tag. Det är inte förrän som ett litet tag. Vi ska gå och göra lite Bloodwood Tree här. Hell, this is even a... Yeah, that's why I was relieved when I realized that was just my imagination. Besides, it also seems like our neighbor is a really nice person. Huh? I found myself rendered speechless by Ichinose-san's smile. Oh my, what a lovely little guest we have. Huh? That's my mom. You can ignore her. Looks like she figured something was up since I didn't head over to tell her who it was. I'm very sorry for disturbing you so late. I just moved in next door with my family. Och då kom ni nu så här sent. Kunde ni inte ha kommit lite tidigare? Ingen alls. Ingen känsla för ett ord jag inte kommer på. No, don't be so nervous. I'm just your neighbor. I'll leave things here to you then, Mom. God damn, she's annoying. Now that Mom's here, I can let her handle everything. Så han bara springer iväg. It's nothing special, but I made these soba noodles. Oh my, you went out of your way to make this for us. Wow, did you make them yourself? Yes. Right as I'm about to leave, Ichinose-san directs a bow at me with upturned eyes, and I responded by lightly raising my hand. See ya! Jävla douche. Extremt smooth like a groove. Jag vet inte vad stod det. I walked down the hall, then stopped in my tracks. And that's when it hits me. And that's when it hits me.
Okay. She's definitely the girl from earlier. I probably should have recognized her right away, but I was paying more attention to how she was flying than how she looked. Det lät väl... Ja, jag vet inte. Det lät inte som att det var det du gjorde, men... At least I finally remember the face of the girl I saw earlier. If she's that good, maybe she's... I shake my head to clear my mind. Even if she is, why should I care? Vad ska det betyda? A little over an hour later, I returned to my room after eating dinner. Phew, today that really hit the spot. We had tempura. My mom prepared with the soba that Ichino-san brought. According to what mom found out, the original plan was to move in 2 weeks ago. Unfortunately, the renovations took longer than expected, so they had to stay in a hotel until just yesterday. Men då hade de fortfarande kunnat gå till skolan, va? Ichino-san has already started at a new school. Aha. Okej, så hon går inte på samma skola som dem. Skönt. Det är det jag säger. Jag föredrar när Vyer Novels har... Alltså nu kommer säkert alla de här träffas ändå. De kommer starta någon klubb förmodar jag. Det är alltid så. Men jag föredrar verkligen när karaktärerna är... När de är separata. Det ska inte vara en stor grupp liksom. Jag föredrar det. Men det finns ju inga sådana Vyer Novels. Så om det finns det så får ni gärna rekommendera för att jag vill veta. Jag är extremt nyfiken. Ichino-san has already started at her new school and both her parents are working at their new jobs. Det känns bara lite... Jag vet inte. Det känns bara som att... Jag vet inte, det är jättesvårt att förklara. By the way, Ichino-san is a first year. She doesn't attend Kunahama though. Oh well, whatever. She seems to be a nice girl. Her soba is good and she's a good flyer. That's all there is to it. Gotta thank her next time we meet. Tog det så lång tid för dig att gå upp för trappan? Huh? I freeze. I mean, of course I do. How could I not in this situation? When I look out my window, I see... Oh, nej. Okej, vi ska ta en reklampaus här. För jag ska gå och göra Bloodwood Tree här som startar om 2 minuter. Så vi tar en liten paus. Vänta lite. Okej, nu är jag tillbaka igen. Nu har jag... Oj, det har gått en halvtimme. Oj. Jag sprang och gjorde lite andra saker också så att det tog lite tid, men nu är jag tillbaka igen och jag är lite rädd för vad vi kommer få se här för att det känns som att jag hoppas inte att det är någonting som jag måste censurera. Men vi får se vad som händer. Är det ens ljud i spelet? Varför är det så tyst för? Ja... Vi behöver ju inte censurera det i alla fall. Jag hoppas inte att hon ser oss bara. Okej. Huh? Seems like time has stopped in a radius of 5 meters. Neither of us budges an inch. We both remain frozen in place. Alltså de här puffarna hon har i huvudet får henne nog se ut som... Det är någon karaktär jag tänker på. Men jag kan inte sätta fingret på det. Honestly... Why I can't even so much as cover my eyes or turn around. No. Eventually, I hear a voice that seems to be on the verge of explosion. No. Before I have time to figure out what she means, she finally erupts. No! Wait, sure, I'm surprised, but why the hell am I screaming? So sorry. I'll close the curtain right away. No, don't come any closer. Stay away from me. I think you're overreacting. Alltså det här är dessutom det dummaste som någonsin skulle kunna hända. This isn't going anywhere. För att, vadå, de bor grannar så deras fönster, de är typ precis bredvid varandra. Men hon ställer väl sig inte framför fönstret. Sådär. Alltså absolut, hon kanske ser att det är mörkt. Nej men jag vet inte, det känns bara... Sen så ska man väl inte ifrågasätta allt för mycket, men det... Jag vet inte, ser hon inte att hon tände lampan om man nu ens gjorde det? Vad är det, katt? Morgan? Vad skriker du för? Varför skriker du? Vad har du på hjärtat, Morgan? Vill du upp här? Kolla. Morgan, upp här. Kan få sitta i mitt knä och spela med mig. 18 plus då. Det är inte ens 4 månader så jag vet inte om det... Inte ens katter räknat så... Det är långt ifrån tillräckligt gammal för att få spela det här egentligen. Actually, you can just close your curtain.
Oh, she pulls the curtain over her window, which blocks my view. After that, I close my curtain as well. Det är ju det här fönstret. Alltså jag vet inte, det där känns extremt osannolikt. Det är nästan som att de inte ens har försökt. De kan i alla fall försöka för att verka naturligt. Men I let out a deep sigh. However, the sense of dread from having seen something I shouldn't have does go away. Does she understand that it was an accident? Ja, det tror jag nog. Eller ja, just great. Pretty sure my first impression wasn't too bad, but now it's tanked. After that, I keep looking for signs of her wanting to talk as I go about my business. But in the end, I never get an opportunity to apologize or explain myself. Now. Nästa dag. I skolan. Oj. Alltså jag vill ju typ nästan avsluta här bara för det hade varit... det känns som att det hade varit ett bra tillfälle att avsluta. Va? Morgan? Morgan? Vad skriker du för? Kom. Nej, varför skriker du för? Vad skriker du för? Jag är här. Min katt håller på att springa runt och skriker. Jag vet inte, det känns som att det hade varit ett perfekt tillfälle att avsluta här. Så jag tror nästan att vi kommer göra det. Det behöver inte vara superlångt. Jag kommer spela mer, men vi tar och avslutar här ändå. Så jag får ta tack så mycket för att ni har tittat på det här avsnittet. Så hörs vi nästa gång. Och tills dess så får ni ha det bra. Fram tills dess så får ni ha det bra och jag tackar för mig. Ska jag gå och hämta något att dricka, sen ska jag fortsätta spela. Så tack för att ni har tittat. Hej då!